Ett, två, tre. Hej! Sigrid är hemma på höstlov. Hallå, i skolan. Ja. Och så jag läser ju, vad heter det? Vegetarisk. Ekovegetarisk kök. Ja. Så hon lagar ju mat hela dagarna. Och skickar fina bilder på supergoda. De ser väldigt goda ut. Ja, det är jättegott alltså. Det är... maträtter och sånt där, ja, gör. Lyx. På hög nivå. Ja. Och nu är hon äntligen hemma igen för höstlov. Och Sigrid har planerat att göra en så här lyxig fransk middag. Ja, det kan man säga. Eller lite fransk inspirerad. Jag tar det jag har hemma och kokar upp någonting. Men det blir nog spännande. Jag får säga det. Välkommen till Sigrids franska kök. Med lite fransk musik och baguetter. Yes. Så jag tänkte såhär, Sigrid får vara masterchef och jag är, vad heter det, souschef tror jag heter. Att man är bara hjälper till i köket, helt enkelt. Så jag kan se vad man ska göra. Ja, det låter bra. Nu sätter vi igång. Nu är jag redo. Okej. Okay. Ska jag börja? Jag måste preppa för min kockskola jag ska ha. Jag ska tv-show sen. Sigrids kockskola. Ja, men jag tänker mig bara så här. Titeln rullar in, Sigrids kockskola, veckans tema, franskt. Yes, rullar vi. Ja, vi rullar. Jag tänkte börja med efterrätten, så ska vi göra som en slags galett. Och så kommer jag göra med lite svensk twist, men nu har vi inga päron ute i trädgården, så vi har äpplen. Så jag kör äpplen istället för päron, så blir det billigt och närodlat. Perfekt. Yes, man tager vad man haver. Precis, man vill ju tänka mycket på klimatet. Men det blir jättestel här. Här i har vi smör, margarin som jag har tärnat upp och det har fått stå och bli lite rumsvarmt. Och sen så ska vi ner med lite florsocker. Florsocker? Oj. Är alltid ens florsocker? Nej, jag sa vetemjöl. Jag tänkte... Vill du börja om? Okej, så vi börjar med smöret. Här i har jag tärnat upp margarin. Nu ska jag blanda med 3 deciliter mjöl. Och sen 2 matskedar vatten och 1/2 deciliter socker. Kan vi också säga att alla recept du kommer göra nu, kan vi länka dem under? Jag länkar dem under. Ja, det gör det, va Sigrid? Du som redigerar allting. Jag länkar dem under. Ja. Det var smart. Så vi måste göra okej. Okej. Stackars lägen, jag måste klippa. Okej. Okay. Det måste vara normal, okej. Okay. Jag kan. Och sen tar man handen och bara går sig runt allting. Nu är degen klar. Nu ska den låta vila i kylskåpet. Ungefär länge då? Så 30 minuter, men vi kan ha den där tills vi ska ha desserten. Nu tänkte vi börja med grytan. Tänkte du kan ju få hacka lite. Ja. Så kan jag bara liksom... Hacka fänkål och morötter. Ja. Jag kan hacka fänkål och ska hacka morötterna. Det tycker jag om. Det tycker jag om. Hon litar inte på mig. De här bitarna sparar vi till garnityren sen. Så vi kan toppa grytan med, för allting på fänkålen går ju faktiskt att äta. De morötterna, de behöver inte skalas. Skölj dem bara och skär bort lite liksom där. Jag ska inte hacka nu, så kan jag slänga ner vitlök och lök som jag har skurit upp. Och då steker inte du det i olja eller så? Nej, helt av vatten. Nu ska ju Ingrid äta mot. Nej, jag brukar inte äta olja heller. Så. Receptet står säkert att man ska göra det med olja, eller hur? Ja, man ska... läsa löken i olja, men det gör inte vi här, så nu kokas det mer, men det gör ingenting. Och sen ska vi ner med fänkålen, morötterna och paprikan i grytan. Nu kan vi hälla i krossade tomater. Det här är mixade vita bönor med lite vatten. För du äter ju inte havregrädde. Nej, precis. Så då har vi den här. För att fylla ut lite. Var du snäll, Sigge. Gör Ingrid anpassat. Ja, det gör man inte för sin snälla syster. Ja. Nej, men så då kör vi bara lite av den här i basen så det blir lite mer krämigt.
Du är snäll. Vad gullig du är. Vad gullig du är. I buljongtärningar så är det ju olja. Och jag äter ju inte olja. Så att, Men det här är inte så bra heller för det är palmolja och det ska vi försöka hålla oss undan. Men vi har persilja kan vi ta i. Det här är ingefärs kombucha som jag gjorde på skolan. Min möglade så jag fick ta den som jag har gemensamt. Men alltså det är så coolt att du har gjort den där. Eller du och dina klasskompisar liksom. Jag gjorde den egen men den, jag ska försöka på nytt igen. Men herregud, det är ju svårt att göra sånt där. Det är jättesvårt men den här är så god. Jag har faktiskt smakat lite. Den var jättegott. Den är jättegod. Kan inte du visa vad du har i ugnen, Sigge? Kan jag göra. Så jag har bakat surdegsspagetter. Alltså titta. Alltså de är ju inte så. Nu har jag stängt av ugnen men jag ska sätta på den igen sen för att de ska bli liksom varma. Titta vad fin. Ja. Halleluja, halleluja. Jag tycker att den blev ganska snygg. Alltså jag har aldrig gjort spagetter förut. Så att, för att det var första gången. För att det var första gången Sigrid så är det riktigt bra jobbat. Ja, tack. Jag tänkte vi kan ju testa och smaka på den här. Ja. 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 Ge mig en bra bit. Den är crunchy i alla fall. Åh, ASMR, lyssna på det där alltså. Oj, oj, oj. Det ser bra ut. Så snyggt. Här är det. Åh, tack. Kommer inte finnas ett par till lasten. Precis. Den är mjuk i mitten och hård på sidorna. Precis som en baguette ska vara. Mm. Alltså jag älskar ju bröd. Mm, jag äter inte det så ofta, men... Nej. Alltså, sen jag kom till skolan så består jag av bröd och te. Det är typ det enda jag äter. Mm. Kanske för att jag tror inte... Det är för att det är surdegsbröd så det smakar lite annorlunda än vanlig baguette. Mm. Eller typ att det inte har så mycket salt i sig. Eller? Mm. Men den ska vara lite syrig. Mm. Den är syrlig. Det är det som är grejen. Syrlig. Mm. Mm. Det här gör du bra, Sigge. Mm. Mums. Det här är bröddansen. Bröddansen. Lyon, Kershinoa, Emma, Villanche, alla. Jag kan inte så mycket. Välkommen hem, Asta! Ja, då sitter vi här då och äter efterrätt. Och tänkte betygsätta den här middagen. Mm. Yes. Så jag betygsätta först helheten. Och sen bara grej bara för sig. Okej, ja. Jag tycker helheten på middagen. På en skala 1-5. Får en 5 från mig. Mm. Okej. 4. Varför? Ja, en 4. Och sen maten var för sig.
Så vi kan börja med huvudrätten. Grytan. En på fem. Jag tycker att den var jättegod. Den får en femma för mig. Mm. Den var jättegod. Men jag skulle säga kanske en fyra. Och efterrätten får... Ska du hoppa över resten av huvudrätten? Ja. Okej. Okay. Hoppar allt. Efterrätten. Okay. Fem av fem. Ja, jag har inte ätit galetten. Fem av fem böcker, som jag brukar säga. Men den ser jättegod ut. Den luktar jättegott. Jag tycker den är jättegod. Jag sitter här med ett berg av äppelklyftor. Eller äppelbitar. Mm. Jag skulle säga... fyra och en halv. Fyra och en halv, okej. Okay. Men du sa ju någonting om mandlar, att man kanske skulle haft lite, strö på lite mandelflan eller någonting. Riven, eller ja, mandelflan eller hackade mandlar eller något. Mm, det hade nog blivit lite bättre. På höjt nästa nivå. Ja, på två lite crunch kanske. Ja, jag tror det. Mm. Yes. Eller någonting för att få en liten... extra. Ja, men den var god. Uh-huh. Jag gillade... Jag älskar ju... deg. Ja, jag älskar ju allt som är med deg. Alltså det är ju deg och liksom och lite frukt och så mandelmassa liksom. Det kan ju inte bli bättre. I min mening. och just det brödet också om man kollar på huvudrätten. Fyra. En jag skulle säga en trea, men jag säger en trea. Jag tyckte kanske lite mer salt. Ja, det är saltet. Det var det jag sa förut när vi smakade. Ja, saltet. Mm. Och jag vet ju, jag kan göra bättre. Alltså det här är mitt tredje surdegsbröd någonsin. Ja. Så det är ju brödet som jag verkligen måste utveckla liksom. Mm. Och sen här, jag vill verkligen få till den här fina ytan som jag gärna liksom saknar. Alltså den blir ganska blek och lite så här fläckig tycker jag. Så det är väl en. Och sen smaken också. Jag tyckte att den var lite hård på ytan. Lite hård? Ja. Men det kan också vara för att du gjorde den klart. Sen lät den ligga kvar i ugnen. Ja. Och satte du på ugnen igen innan du kom hem för att värma upp den. Ja, det men det är också för att ytan är liksom lite tjockare. Mm. Än vad det är på en riktig baguette. Eller alltså riktig. Nu är det här surdeg så jag vet inte, det kanske är skillnad i alla fall. Ja. Men det är inte som den man köper. Nej. Men det var gott i alla fall. Det var gott, men ska jag utveckla det lite. Och kombuchan. Kombucha tycker jag var god, jag gillar den. Den tycker jag ändå är en 4,5. Mm. Alltså, jo, den är god. Jag tycker den är god. Alltså, jag har inte druckit mycket kombucha, så jag vet inte vad, jag har ingenting att jämföra med. Alltså, de jag hade gillat kombucha, de jag köper tycker jag inte alls om. Så om ni har något tips på bra kombucha så får ni gärna kontakta mig. Jag tycker den är stark. Lite starkare. Eller så här vinäger lite. För vi hade... Vad säger du att den släpps så äppelsyvinäger nästan? Jag tycker det är gott. Vi gjorde en äppel och kanel på skolan. Och den smakade kolanapp. Kolanapp? Kolanapp. Gud vad gott det lät. Supergod. Var det en äppel och kanel? Bara till kolanapp. Naturliga grejer. Ja, naturliga grejer. Smak och sådana här, sura kolanappen. Vet, de här ljusa och så mörka nere. Ja. Ta med till oss. Ja. Om du har. Jag ska göra glögg kombucha till jul. Åh, ska försöka utveckla min... Älseglögg. Mm. Okej. Okay. Vi kanske tar avrunda det här. Men vi tar i alla fall och länkar alla recept här nedanför. Så du också kan testa på alla de här recepten och göra en middag till någon du älskar. Berätta gärna om testare och vad ni tyckte om det. Så säger vi hej då. Hej då! Hej då!